Jag tror att det är dags för mig att ta av mig mina lurar och sätta på tomtemässan. För idag, okej, det kanske var lite stor. Vänta. Så, det där blir nog bättre. För idag så tänkte jag att jag ska ge er lite julklappar. Jag är nämligen inne i, kom igen, ladda upp sidan, ladda in sidan, ladda in. Så. För jag är nämligen inne i mitt hus. Oj, vad roligt jag springer, vad har jag gjort? Okej, jag har klätt ut mig till tomtemor. Och alla de här inne i huset är faktiskt ni som tittar, inte alla självklart. Det hade inte fått plats i mitt hus än som alla ni skulle vara inne i mitt hus. Men det är jättemånga av er som har joinat och är jätteglada av att jag har öppnat servern. Oj, titta vad jag har fått nu då. Okej, nice! Jag måste bara tacka alla er som har varit med och tävlade om mina puffskydd som jag faktiskt har släppt tillsammans med Logitech G. Och den här videon är betalt samarbete med Logitech G. 980 som även vann den här fina puffskyddet kommer faktiskt kunna vinna mer fina priser igen. I alla fall så tänkte jag visa en liten snabb setup tour på mina Logitech G-grejer. Så, den setup som jag använder, det är bland annat ett tangentbord, den heter G915. Och jag gillar med det här tangentbordet är att det är trådlöst. Samma sak är det med den här musen som heter G305 och det är också trådlöst, och självklart mitt headset som ni har sett för många gånger som heter G733. Alla de här grejerna är trådlösa och det tycker jag är så himla skönt, för man känner sig fri, det är inga sladdar, du kan flytta musen som du vill och tangentbordet när du sitter och gamer, och det tycker jag är så himla skönt. Som jag sagt förut i flera videos tidigare är att Logitech G faktiskt har släppt flera andra färger på de här produkterna. Och den kollektionen heter Color Collection. Och det jag tycker är så himla kul är att man kan välja vilken färg beroende på vilken stil du har och vilken personlighet du har. Kan du också välja olika typer av puffskydd. Och bland annat den här fina lila färgen finns i den här kollektionen. Samtidigt vit, svart och blått. Men jag måste säga det, den här lila är så himla fin. Dessutom så finns det även puffskydd som är jätteroliga former och färger för dig att välja vilken typ av humör du är på. Så himla kul. Logitech G har även roliga puffskydd som gör det enkelt för dig att visa din stil och ditt humör. Puffskydd är tillverkad av lätt men ändå tätt och akustiskt genomskinligt skummaterial som passar flera olika Logitech G spelheadsets. Det jag tänkte vara, det är, jag undrar om vi ska gå. Ska vi gå någonstans där det är lite mindre folk här? Vi går hitåt. Lalalala. Alltså varför springer jag så här då? Oj, titta, jag fick en pettet av någon. Det var ju det jag inte skulle vilja att jag skulle få idag. Jag tänkte att jag skulle ge er djur i dagens video. Det är för att det nalkar sig jul. Och ni förtjänar verkligen lite djur utav mig. Självklart så finns det några djur som jag kommer hålla som jag inte kommer ge bort. Men jag tänkte i alla fall ge er som är inne och er som joinar min server lite djur. Och vi börjar med Sara, tror jag. Ge RM från Backpack. Och jag undrar om Sara, jajamän, hon vill ha en Shiba Inu. Hojo Maja ska också få någonting. Vad ska hon få? Hon ska få en liten söt gris, tänkte jag. Okej, Hina är här. Vänta, vi ska se. Hina! Vill du säga hej? Hina vill också säga god jul till er. Hon säger god jul! God jul! Ja, hon har varit ute och lekt lite. Nu ska vi se. Måste ju se vad ni skriver också, ni är helt galna här i kommentarsfältet. Min dröm! Åh, gud vad gulligt! Jag ska skriva till alla så här. Jag tänkte ge er
julklappar idag. Jag tyckte att det passade så himla bra att jag var utklädd till tomtemor, eller hur? Oj, just det, ni kanske ska se vad jag gör också. Så, jag skrev att jag skulle ge alla julklappar. Här var det någon som skrev ja! Och vi tar och ger grej från backpack här. Vi tar en apa. Får den där tjejen, blont hår. Det är någon som sitter med mina axlar som jag absolut ska ge någonting. Vad ska vi ge där från backpack? Vi har ju såna där har vi. En dinosaurie för du. Vad har vi mer vi ska se? Kommer dinosaurien upp då eller? Jag vet inte. Snälla får jag ta ett foto? Ja, absolut. Och titta! Tack, skrev personen här. Det är lite trångt här. Vi måste ställa oss i kö om vi ska kunna ta ett kort här. Okej, okay, vi ska se. Vem har vi mer här? Miss Li! Miss Li har inte fått någonting. Eller, inte den här varsågod heller. Vi testar det. Vi har en råtta. Yes, vi har en råtta. Vi kan ge... Santa Boy! Det var roligt att han hette Santa Boy. Vi kan ge honom en råtta. Vad ska vi mer ha? Vem har vi inte gett? Den här personen såg cool ut. Samuel måste vi ge någonting till. Kom igen, Samuel. Kan jag få trada till dig, Samuel? Alltså det är helt sjukt hur mycket folk det är här. Okej, okay, Samuel kanske inte har öppnat att man kan ge vad som helst till honom. Det är lite konstigt. Det är inte så jättemånga som skriver faktiskt, men alla ni är här. Åh, vi måste testa hon med kanindräkten. Den rosa kanindräkten måste vi ge. Desi. Ska vi ge någonting? Vad tycker ni vi ska ge Desi för någonting? Jag har ju faktiskt Robin. Som vi absolut ska ge Desi. Jag måste kolla. Har det kommit någon juluppdatering än? Jag tror inte det. Det är nog på gång i Adopt Me. Jag är lite osäker. Jag tror det stod någonting när jag loggade in att det fanns någon juluppdatering. Men jag är inte säker om den är live än. Vad skrev du? Filmar du skriver Star. Och det gör jag ju. Jag borde skriva... Jag kan inte trada ett djur till Star här. Synd. Titta, här är ju våran gris som vi gav. Hon håller i den, vad söt. Alltså det börjar bli lite galet här. Ska vi inte ta och göra så här? Att vi ger flera chansen och jag går ut spelet och så gör jag en ny server och så ger vi flera chansen att få mer djur. För ni såg i min inventory, jag har ju hur mycket djur som helst. Så nu håller jag på att joina ett nytt spel, Loading Game. Det är ju många som vill joina och jag vill ge en liten tidig julklapp till alla. Då tar vi Parent och så får vi se om det är några som kommer in här. La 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 la! Okej, den första som kommer in genom dörren kommer få... Oj! Jag har tydligen... Vem har jag fått den här ifrån? Gud vad söt! Cookie heter den också. Den där är ju en sån här ultra rare bat. Den första som kommer in kommer få en nyfödd... Vad heter de här? Ja, en nyfödd sån här dinosaurie. Jag uppskattar... Oh, Frank! Han var ju med i förra, men jag tror faktiskt inte Frank fick någonting. Oh ja, vi ger Frank en dinosaurie. Varsågod Frank! Var inte hon också här? Men jag tror inte jag gav henne någonting. Oj! Tack så mycket, jag tror det var Frank som gav mig den där. Vi ska ge From Backpack. Ska vi ta, Heddy ska få en liten råtta. Men gud, vad är det här? Ja, titta man kan kasta den. Och sen så hämta djuret den. Men gud vad söt. Maddy är ny här. Vi ger Maddy också från backpack och vi ska se vad ska vi ge Maddy för någonting. Vi har ju jättemycket djur vi kan ge bort.
Vi tar en tasmanisk tiger, för jag har 2 stycken utav den. Så himla roligt. Oj, alltså jag får så mycket grejer utav er. Tack så mycket, det är helt galen. Kolla! Woo! Det här tycker jag är så roligt när man har en ballong. Att man kan åka så högt upp. Okej, nu börjar det bli galet här igen. Nu börjar det totalt galet. Undrar om vi kom typ in i samma server eller någonting. För typ alla andra typ. Det är typ samma folk som joinar. Det känns som det. Hon på pandan har jag inte tradat och gett någonting. Undrar om hon ska få en sengångare. Vi ska se här. Titta, nu ramlar hon av pandan för fick hon sin sengångare istället. det här är min dröm. Gud vad roligt. Nu ska vi se. Ska vi gå in? Och alla tar och badar i bubbelpoolen. Det hade väl varit nice. Ah, nice. Och vad sjutton fick jag för någonting? En maracas eller någonting? Vi får se. Hur många får vi plats i poolen? Det undrar jag. Hur många får vi plats? Har vi gett Charlie någonting? Charlie känner inte igen att vi har gett någonting till. Vad ska Charlie få? En snökatt kanske. Alltså jag får ju grejer hela tiden av er. Alltså jag hinner inte typ ge mer än att jag får massa saker ändå. Gud vad roligt det är att vi kan spela ihop. Och glöm inte, jag kommer nog inte göra någon video om det, men jag kommer gå in lite då och då. Gud vad många som behöver duscha nu. Jag kommer faktiskt gå in lite då och då och spela Adopt Me och ge bort en massa djur, eftersom att ni ser ju min långa lista på djur. Jag har väldigt mycket djur. Jag behöver inte ha alla de djuren, utan jag vill gärna ge tillbaka och ge er några djur själva också. Så missa inte det. Missa inte att jag kommer öppna upp mina server i min server så att alla kan joina mig i Adopt Me. Och då kommer ni få djur. Glöm inte det. Gud, nej, jag går helt fel. Glöm inte det ska jag säga. Och glöm inte, du är värdefull precis som det. Om du vill se en annan video från mig när jag till exempel ger bort djur i Adopt Me, klicka in på den här videon. Vi syns, hejdå!